Hej San. Idag tänker jag göra en tagg istället för ett kort. Och jag ska använda ALL, en create, stämpel nummer 59, för jag behöver ha en gitarr. Så tror jag att jag tar det i en musical också. Och sen så tänker jag använda nummer 23. Och då vill jag ha glödlamporna för jag tycker de är jättefina. Sen så ska jag använda akvarellfärg. Och jag har valt en från Prima, ett set som heter Terrain. Och jag valde det för det var mycket grönt. För det var önskemålet. Och då har jag ju akvarellpapper som jag tycker är bra. Det är 300 gram, det tycker jag är det viktigaste. Jag har med hjälp av Tim Holtz stora tag dies gjort i svart chipboard. Och sen gjorde jag en likadan i akvarellpapper men klippte lite på kanterna så att det blir en svart ram runt. Penslarna jag använder, det är från Rafael, de heter Campus, och det är akvarellpenslar. De är gjorda i syntet, men de är väldigt bra akvarellpenslar. Jag tänker mest använda nummer 16. Och detta här setet är L. Då börjar jag.